God morgon, god morgon och varmt välkommen till ett år med Gud. Mitt namn är Marie. Jag var tvungen att sätta mig ut idag. Jag sitter liksom i solen och det blåser en del. Men jag kände, nej, det får vara så att hela huvudet är antingen i skugga eller i solen. För det är bara alldeles ljuvligt väder. Det är verkligen solen värmer huden. Och det är en sån skön. Det är en sån skön vind. Den bär med sig en del kyla, men en sån här skön kyla, en svalka, inte kall utan svalkande. Det är havsbris, är det? Kommer från det hållet, kommer från havet. Jag bara tänkte, nej, jag måste bjuda er på den vackra blå himlen och detta gyllene sädesfält. Och troligtvis kan ni inte höra det, men ljud i sädesfältet. Det är som när vinden rör sig genom axeln. Så är det som om alla stråna ger ifrån sig ett ljud. Det som stråna blir som strängar. Det är ett så vackert ljud. Det är så. Alltså det är så behagligt som man bara. Jag tänker att om. Jag försöker vända bort den för att inte vinden ska komma allt för mycket på mikrofonen. För då brukar det också låta mycket i mikrofonen. Gud har ett ljud. Det finns ett ljud som är som en vägvisa. Som liksom ska skapa ro i en människa. Då är det här ljudet. Ljudet går rakt in i hela kroppen. Ljudet är som en hand, vet, som gör så här. Så.
som om han drar sina fingrar så genom håret. Oh, det som är så skönt när han pillar in i håret. Precis så här känns det, som att när han drar sin vind genom det gyllene sädesfältet. Och det är gyllene alltså. Jag tror att det är i filmen Gladiatorn. Gladiator. Jag får för mig att det är den en slutscen där han dör. Och kommer till himlen. Och där möter han sin fru, tror jag, och sin son. Och sånt där. Jag kan blanda ihop det nu, men strunt samma, det är inte det viktiga. Men när han kommer till himlen, då går han igenom något sånt gyllene fält. Tänk vilken förlust det är för oss människor. När vi inte kan kommunicera. När vi har tappat bort alla de naturliga ljuden. Jag kan prata med vilken äldre människa som helst och säga. Oh ja, men det låter som när det blåser i björken. Det är ett alldeles speciellt ljud när vinden rör sig i björkens grenar. Och på samma sätt, ja, men det är som när Gud drar fingrarna genom ett moget sädesfält. Jag tänker på mina barn som har så ofta såna här i öronen och som tittar mer på den här som jag gör nu än på det här och lyssnar på den istället för det. Vilken förlust. Ljudbibliotek. Naturligt ljudbibliotek. Viktigt att ha. Och jag förlorade mig helt där i. I skönheten. En sak jag vet om Gud. Det är att Gud älskar skönhet. Det är därför människan är så vacker. Människokroppen är det vackraste som finns. En naken manskropp och en naken kvinnokropp är det vackraste som finns. Alltså. Det spelar ingen roll vilken färg eller längd eller vikt. Eller. Den är bara så vacker. Den är så vacker. Den är som ett konstverk i sig. Det är inte konstigt att konstnärer i alla tider har ritat och format och gjort statyer av människokroppen. Den är så nära gudomlig som någonting kan vara gudomligt. Och likaså ett sädesfält. En fjäril som en skog. En vild blomstring. Det är liksom bara skönhet. Skönhet i överflöd. Jag är så tacksam att han låter mig uppleva det idag. Alla dessa dagar med moln och igår så skickade han hela sin armé av små streck. Som gjorde att man inte kunde vara ute idag. Det har bara kommit en liten räcka och satt sig på mig. Jag ska låta min kropp ta vinden här. Det är inte så viktigt att ni ser på mig. Det är bättre att ni får se fältet. Så ska ni få lyssna till psalm 25, 1-10.
En psalm av David. Det är från Psaltaren. Herre, jag sätter mitt hopp till dig, du min Gud. Jag får trösta på dig, svik mig inte. Låt inte mina fiender triumfera. Den som hoppas på dig blir aldrig sviken. Men den trolösa ska stå där tomhänt. Herre, lär mig dina vägar, visa mig dina stigar. Led mig i din sanning, lär mig du som är min Gud, min räddare. Ständigt hoppas jag på dig. Herre, kom ihåg din barmhärtighet, den godhet du alltid har visat. Glöm min ungdoms synder, allt jag brutit. Tänk på mig i din trofasthet. Herre, du som är god. Herren är pålitlig och god, därför visar han syndarna vägen. Han leder de ödmjuka rätt, de ödmjuka lär han sin väg. Allt vad Herren gör är nåd och trofasthet mot dem som håller hans förbund och hans bud. Hur vackert är det på en skala? Lika mycket som jag fick kämpa med Guds ord igår så kan jag bara lika enkelt kan jag bara lägga varenda bokstav här på mitt hjärta och låta det sjunka in. Usch vad jag är lättrörd idag, känner jag. Nej, det är inte ens usch. Det är fint att vara lättrörd. Jag vaknade sent i morse. Vaknade ur en märklig dröm. Kommer inte ens ihåg den. Bara att jag var i något annat land. Det var ett annat land och jag minns att vi sprang fram och tillbaka. Jag har ytterligare två kvinnor. Jag minns att jag sa till den ena kvinnan som provar någon ett märkligt glädesbedaggat. Jag tycker att hon är så vacker i den. Men att det är så ett ovanligt plagg. Inte ett sånt vi är vana vid hemifrån. Och vi letar efter mat. Och vi kommer hela tiden tillbaka till ett ställe som har erbjudit oss mat. Det är där drömmen slutar. Det är jättekonstig mat som ligger på ett fat. Ett märkligt sorts djur. Som fortfarande lever. Jag blev helt skräckslagen när jag sa att det lever. Nej, jag vill inte ta i det. Och så kommer hon som är som en sorts kock eller någonting och så visar hon hur hon kan. Visar hur den drar in taggarna eller på något vis sitt försvar när hon kommer nära för att hon är som dens mamma. Vilken konstig dröm. Jag vet inte varför jag berättar om för er, men på något vis så vet jag i alla fall att den drömmen har med Gud att göra i mitt liv.
Jorden förbättrar dem. Därför innan jag gick och la mig, då sa jag så här till Gud. Förutom de vanliga orden som jag alltid säger. Herre, jag lägger min ande i dina händer. Låt mig vila under dina vingar och fyll mig med din heliga ande. Så avslutar jag alltid. Jag verkligen ser mig själv ge över min egen ande och lägger mig under hans vingarna som lägger sig som ett tält över mig. Och bara fyll mig med din heliga ande. Jag tänker att det är bra att göra så. För om jag inte vaknar upp på min egen säng så vet jag att jag åtminstone vaknar upp hos Gud och inte någon helt annanstans. Herre, jag lägger min ande i dina händer. Det är orden från Jesus på korset. Men vad jag också sa till Gud, det var så här. Lite snödig här känner jag. Ursäkta mig att jag har inte såna vackra inspelningar. Jag har autentiska. Då säger jag så här till Gud. Min önskan om att han under natten berättar liksom för mig som en saga. En sann saga. Medan jag sover får han berätta en sann saga. Och jag sa till honom. Berätta din historia om mig. Berätta din historia om mig. Det vill säga Guds version. Om vem jag är och vad mitt, varför jag är här. Vad mitt liv har för syfte. Berätta din historia om mig. Och jag känner att som alltid. Att Guds ord. Även om jag måste brottas med dem som jag gjorde med Petrus igår. Jag tänker att det är viktigt. Om jag inte brottas så vet jag inte om det är jag som antingen har blivit en medlös, icke eget reflekterande och tänkande människa och bara sväljer. Eller vad det är för fel på mig. Det är normalt att brottas, tänker jag med Gud. Så kommer då Saltarens ord idag. Jag tänker att drömmen där pratar om att vandra i efterföljelse, Jesu efterföljelse, och det är ju det som är veckans tema. Det handlar ju om att iklä sig Kristus. Och vad innebär det egentligen? Hur ser den dräkten ut? Jag vet att den är helig andes andedräkt. Jag vet vem som ska fylla mina lungor. Jag vet att det är Gud som ska lägga sina ord på min tunga. Men hur klär jag mig liksom? Det är ungefär som att en tandkrämstub. Att jag ska veta att det är tandkräm i den så ser den ut på ett visst sätt på ytan. Så att inte jag får skolkräm och sätter på min tandborste. Det är inte att vara ytlig tänker jag utan att det är att ytan hänger ihop med innehållet. Att ytan speglar innehållet. Så hur ser jag ut när jag är iklädd i Kristi kläder? Inte bara hans andedräkt, jag vet inte än. För det var det jag såg i drömmen. Och likadant det här med maten. Det är också det väsentliga i tron.
Jag stoppade ju i munnen senast igår på den stina mässan. Eukaristin, jag kan inte ens uttala det ordet. Nattvarden, vin och bröd. Jag stoppade ju en bit bröd i min mun. Som jag på fullt allvar upplever är levande i allra högsta grad. Lika mycket som den är en helt vanlig litet oblat blad. Så har den, är den ändå full av liv. Det är både och, det är inte antingen eller. Det är som kropp och själ. Vilken människa som är som ser mig, som har ögon som är, inte är blind utan som kan se, den kan urskilja och säga, det där är en kvinna, troligtvis i 50-årsåldern. Hon tycker om att vara i solen för hon är rätt så brun. Men det betyder inte att jag bara kropp och inte själ. Det betyder inte att här inne är det ett liv som är lika levande som utsidan. Och det är det drömmen också berättar om, den här konstiga djuret som var någon fiskart som låg där, lite läskig. Som levde. Och den skulle jag äta. Och att det var en moder såklart. Ungefär som kyrkan i modern. I många veckor så. Hur hör den ihop med dagens psalm kan man ju undra. Jo. Igår slog det mig någonting väsentligt, eller i förrgår, jag minns inte. Och jag kommer ihåg att just det, vad som slog mig var att du kan säga så här till en människa. Jag älskar dig. Och du kan mena de orden. Men att de orden är inte förankrade i ett löfte. En förälder kan säga, kanske sa min pappa det, jag vet inte, jag kan inte minnas en enda gång att han sa det, men kanske sa han det. Kanske sa han det med sin kropp utan att jag fick höra orden, jag älskar dig. Kanske sa han det ibland med sin blick när jag var liten. Men det fanns inget löfte förankrat. Han lovade inte att han skulle vara en källa jag alltid kunde komma till. Utan han hade valt alkoholen före mig. Och då plötsligt så slår det mig. Jag har aldrig tänkt det här, men de orden jag älskar dig, om de inte är förankrade i ett löfte, då kommer det vara så här som det var för mig när jag var barn. Att när han kom så hoppades jag denne gången ska han ha ändrat sig. Denne gången ska han ha valt mig för alkoholen. En kärlek utan en tro är inte, inger inget riktigt hopp. Hoppet blir egentligen en illusion. Det blir tomt, innehållslöst. Och vidden av den insikten att det där med hur vi hoppas, hoppet är det sista som överger en, brukar man säga. Och så slog det mig, men gud, det finns ett tomt hopp. Det finns ett hopp som är fullt av liv. Och det är därför jag kommer fram till Psaltarens text. Det blir lite längre sändningen. Herre, jag sätter mitt hopp till dig. Du min Gud. Jag förtröstar på dig. Svik mig inte. Låt inte mina fiender triumfera. Precis det. Plötsligt så insikten om att men det finns en i alla fall. Det finns en bas. Jag älskar dig. Alltid är ett löfte som infrias. Alltid. Och därför kan jag alltid hoppas på det. På den kärleken. Alltid, i alla lägen. 100 gånger utav 100. Det är Gud. Den som hoppas på dig blir aldrig sviken. Men den trolösa ska stå där tomhänt. Herre, lär mig dina vägar. Visa mig dina stigar. Led mig i din sanning. Lär mig. Du som är min Gud, min räddare. Ständigt hoppas jag på dig. De här orden. De som Heliga Birgitta påminner om, de hon använder. Orden som pilgrimerna använder.
Herre, kom ihåg din barmhärtighet och den godhet du alltid har visat. Glöm mina ungdomssynder och allt jag brutit. Tänk på mig i din trofasthet. Herre, du som är god. Alltså David verkligen lägger hoppet hos Gud. Hans nåd, hans barmhärtighet. Att Gud också kan ha överseende med att ja, jag har också begått en massa skit, rent ut sagt. Både i min ungdom och i min vuxendom. Visst, ett sånt år, vuxendom. Både omedvetet och medvetet. Både av skäl jag förstår och skäl jag inte förstår. Så någonstans så vänder sig David med allt sitt hopp. Han säger, jag får trösta på dig. Lär mig dina vägar, visa mig dina stigar, led mig i din sanning. Kom ihåg din barmhärtighet. Tänk på mig i din trofasthet. Herre, du som är god. Han vänder helt bort från sitt eget jag. Han lägger hela sitt jag i Guds du. Du, Gud. Det är omvändelsen, tror jag. Centrum i omvändelsen. Jag lägger mitt jag i Guds du. Du, Gud. Herren är pålitlig och god. Därför visar han syndarna vägen. Han leder de ödmjuka rätt. De ödmjuka lär han sin väg. Allt vad Herren gör är nåd och trofasthet mot dem som håller hans förbund och hans bud. Bara sammanfattar han. Ödmjuk, hur är man ödmjuk, tänker jag ibland. Ja, det är väl helt enkelt att vi inser min ofullkomlighet. Att jag om och om igen vänder hem och säger, hjälp mig Gud, förlåt mig för jag fel ibland. Och visa mig din väg och din sanning. Det är en låg sändning idag, men åtminstone så får ni njuta och titta som Gud så vackert han målar himlen där nu med molnen. Även om jag vill att molnen kan hålla sig där längs kanten, så måste jag erkänna hur vackert det är det med vita tussar på den blå himlen och det gyllene fältet. Så njut av den vackra bilden en stund innan jag stänger.